prova skor på flickorna i detta hus? Ja, självklart. Men först måste jag fråga, hur många flickor finns det i detta hus? Två flickor finns i min stora villa. Mina kära döttrar. Kan ni vara snälla och visa marskalken till sällskap för rummet och bjuda honom på te? Nej, jag har ont om tid. Jag måste till stan. Jag har ett annat ärende också. Du måste gå. Nej, jag insisterar. Så jag. Okej. Vill ha kaffe, te, någonting? Hjälp mig från det är min skor. Ja, Gabriella, det är min skor. Det är min skor. Jag förstår. Bra, då. Ja, men jag ska prova. Vart är skor? Vart är skor? Jag la den här. Vart är skor? Vart är skor då? Vad kära du? Du har inte tappat skon. Jag skulle pröva! Men sluta gnälla, det är fem! Vi gör det med två, vi gör det! Alla vet hur det Gå! Hon är för långa tånaglar och svamp. Jag sa att det skulle passa, du tror aldrig på mig. Nej! Det passar! Mamma! Ska hon passa till mig? Jag ska gifta mig med prinsen! Jag ska gifta mig med prinsen! Alla måste få reda på det här. Alla! Det är för dåligt ljus. James! Twitter! Hashtag I am going to be a queen! Utropstecken. Pussmun. Skicka! Retweeta. Och favorisera. Vår nya tjänare här på slottet är Askungen. Askungen, kom hit med medvind! Häll upp exakt 50 centiliter. Vad gör du? Gå ifrån! Hallå? Vad gör du? Du ska inte ta en trashtunka för ett barn!
ser sliten och trött ut. Här, ta det här äpplet. Ät den. Ät den, sa jag! Va? Nej! Alltså, det är klart. Det här måste mamma se. Vad har du gjort? Nej! Mamma kommer bli arg! Mamma kommer bli arg. Men sluta! Det var inte jag! Ska du dö? Nu ska jag hälsa på bröstflam. Mamma? Just det, fabriken! Vad har du gjort? Det var inte jag. Du ska dö! Nej, mamma, snälla, nej! Kom hit! Verkar som om alla dör på den här teatern. Och vem ska döda mig då? Jag får väl döda mig själv i så fall. Stopp! Jag måste dö, Stacy. Adios. Det var allt vi hade att bjuda på. Bara nu igen att vi ska göra när vi går ut, skulle jag säga. Att, vi kommer att börja med att vi sitter längst fram på den här sidan.